Hej! Och välkomna till min. Varför är det så stelt bara för att jag gör min... jag har gjort en ny YouTube-kanal. Och varför är det just så stelt bara för att jag gör min första video? För det är klart att det är stelt om jag gör sin första video och alla har gjort en video. Men jag har ju gjort det typ massor med videos. Så jag undrar verkligen varför det är så stelt. Men idag så ska jag ju liksom... en kaninpresentation. För min kaninpresentation på min förra YouTube-kanal var inte så bra. Alltså det jag sa att jag skulle göra var en kaninpresentation. Det blev liksom typ att jag presenterade mina kaniner i en kaninvideo. Men alltså jag kanske inte har samma tittare på den här YouTube-kanalen som jag hade på min förra. Så jag kommer nog... Så att... Vad ska jag säga? Så jag kommer... För att inte det här ska bli likadant som min förra så kommer jag... Eller den kommer inte bli lika lång, hoppas jag. Nu har jag pratat i en minut så att den kanske blir lite... Men jag kommer faktiskt göra det lite så att det blir lite roligare. Att jag kommer gå igenom massa fakta om mina kaniner. Alltså inte bara det vanliga, liksom lite extra fakta. Och jag kommer försöka göra... Och jag ska ta med mitt stativ ut. Eller det kom jag på precis. Varför jag använder stativet nu? Så bara, varför inte? Så, vi ses ut hos kaninerna. Och nu är ute hos kaninerna. Och Pubbe undrar vad stativet är för något. Och skriver något ut. Så här sitter jag med Pubbe. Det första jag ska berätta om Pubbe är att han är en väldigt nyfiken kanin. Som har märkt i det första ögonblicket. Oj, vad gör du nu? Nu kommer Kiwi in. Nej, Pubi, sluta. Jag har en ny mobil. Som jag fick i julklapp. Alltså Pubi, nu behöver vi inte se. Han är... Han är inte... Alltså, han har... Han är en hane och han är svart nästan överallt, men på typ magen och så på tassar så är han vit. Eller han är grå. Vissa kanske tycker att han är grå. Och han är väldigt modig, kanin, tapper. Och alltså, vi hade två horor, en dog tyvärr. Men det behöver inte, nej, du ska inte få godis nu. Du behöver inte gå igenom nu hur hon dog. Det var en ganska tråkig händelse, men du behöver inte gå igenom det. Och han var ju syster med då om Kokos som är död. Och Kokos var ganska kraskig mot Kiwi när vi köpte Kiwi. Men Pubi, han liksom accepterade henne efter någon dag. Men Kokos dog kanske en månad. Så Pubi var liksom, men det kan vara för att han var den enda hanen, så att det kan bero på det. Eller så var det också, och delvis för att han är kastrerad. Sen så är han ju en dvärgvärdur. Alltså han är inte rexpälsad, men han har lite rexanlag på pälsen. Men han har inte mycket. Alltså på den uppfödaren som vi köpte Pubi, och Kokos, så hette han Minihopp. Jag tror att han var en av de yngsta i kullen. Vad gör du? Så han var en av de yngsta i kullen, tror jag, för att han hette ju Minihopp. Nej! Så att jag tror att han var den yngsta i kullen. Sen sa vi lite mer fakta om honom. Och det är ju att han är... Jag borde ha gått igenom, tänkt på vad jag ska prata om innan. Alltså, Pubi, han är en väldigt snäll kanin. Ska jag verkligen säga. Och han är... Alltså, han betedde sig lite lillebror. Kokos och Kiwi bråkade så mycket, men Pubi var liksom... Han styrde upp bråket. Alltså nu hittar jag bara på. Men det är typ som Pubi är. Det var inte riktigt så det är. Men alltså ungefär. Det kanske är vi som fixar så att de inte bråkar så mycket. Men alltså
Pool var liksom däremellan de två och liksom försökte stoppa dem hela, även fast han inte var så bra. Han gräver otroligt ofta för att han försöker rymma. Han har rymt många gånger 2022, annars har han inte det. Han har rymt alls många gånger. Det var bara en liten detalj. Och han är Kiwi liksom. Vad gör du? Och Kiwi gräver nästan aldrig. Och när hon gräver, hon är så mycket bättre än Pubby på att gräva. Alltså, han är sämst på att gräva jämfört med Kiwi. Kiwi är lite vild, kaninaktig. Jag vill ju visa Kiwi. Så jag tänker typ inte gå igenom mer fakta om Pubby. Kiwi. Hon är otroligt skygg. Hon är en hona. Hon är blandning mellan en teddykanin och en lejonhuvud. Så hon är väldigt fluffig också. Mm. Och hon är... Oj, Pubby förlorar den 17 juni 2015. Och han, det var, kullen han hade varit bamsekullen. Men Kiwi, hon hade ingen speciell kull. Och hon var... Hans pappa hette Bon. Hur så låter det ute? Ja, men i alla fall, Kiwi... Hon är en hona. Hon är född den 22 september 2017. Eller sa jag 2017 till Pubby? Han är från 2015. Hon är mycket större än Pubby på utsidan. Men om man tar bort all hennes soffiga päls så är hon kanske inte det. Hon är väldigt skygg. Jag har några anledningar till varför hon kan vara skygg. För att när Coco stod så tror jag att hon såg det hela. När det var en katt som mördade henne. Det tänkte jag gå igenom en stor time. Vilket jag gjort på min andra kanal. Men alltså, eftersom att jag inte har samma tittare så kommer jag gå igenom alla de här kaninvideorna på min nya kanal. Och Kiwi, jag tror att Kiwi såg detta. Det kommer jag ju, jag kommer göra. Nej, det här hänger ihop med storytermen som ni bara vet. Och Kiwi, hon är liksom... Nej gud, alltså nu får jag hjärnsläpp. Jag hatar hjärnsläpp. Kiwi, hon är väldigt skygg och rädd för mig. Och just det var fler anledningar jag skulle gå igenom. En till anledning till det är för att hon har... Ser inte så bra, men när vi klippte henne så var hon fortfarande lika rädd. Ja, det kan ju vara för att hon har blivit väldigt rädd när hon inte ser så bra. Men nu har vi klippt henne. Snälla Pubby, gör ingenting. Ja, du kan gå ut istället. Det var inte det att jag menade att du behövde gå ut, Pubby. Och den sista anledningen är nog för att Coco var så taskig mot henne. Det tror jag faktiskt. Mm, det tror jag. Så det var Kiwi. Ni måste ju få se ett klipp. Jag måste ju visa hur Kiwi ser ut. Måste jag ju. Om ni tittar på en annan kanal så vet ni hur ser det ut. Och Kiwi, hon sitter vid kattluckan och sniffar. Ja, hej Pubby. Kiwi, kan du inte komma in så att de får se dig? Kom in Kiwi. Men Pubby, snälla. Nej, hon gick inte in. Men nu ska vi gå ut till Kiwi. För att ni måste ju få se hur hon ser ut. Där öppnades dörren. Alltså jag blev skiträdd. Det öppnades på honom plötsligt. Alltså, jag blev skiträdd. Alltså, kaninerna bor i en lekstuga. Skitgulligt. Oj, vad konstigt att jag sa skitgulligt. Så säger jag ju ofta. Oh my god, jag bara gjorde en sak. Jag bara klickade. Ja, nu är det tenta in. Det ska vara släckt. Jag tänkte så här att jag byter kamera så att man ser på det andra. Men nej, men Elmer, och så gjorde jag det precis. Men sen bara, men nej Elmer, du måste ju ta av stativet. Men alltså, det fungerar på riktigt fortfarande. Utan att jag tar av stativet. Jag kan liksom, jag behöver inte ta av stativet, jag kan filma på andra sätt. Det kanske ni tycker är uppenbart. Men jag måste sätta på blixt så att ni ser Kiwi. Jag ser inte riktigt hur jag satt på blixt, vet jag. Alltså, ni ser inte så bra, men
I andra videos kommer ni få se Kiwi lite bättre. Förlåt för att ni inte ser henne så bra nu. Men alltså, jag kan inte fixa det bättre så här. Tyvärr. List, jag måste äta mina mat. Då kanske inte är Kiwi. För att jag glömde det när jag satt ut dem. Kan du ha det på bivisar du? Havfyllda pilet. Så ja. Jag hade slutat filma, det blev konstigt på något sätt vis. Ja, nu kommer Kiwi in. Så ser hon ut. Nu vet ni det. Så ser det ut. Och de har lite vatten. Det har de. Så att jag behöver inte byta det nu. De har vatten så att det räcker under natten. Så. Jag gjorde det där på en enda tagning alltså. Ja, så nu släcker vi. Stänger vi. Så säger vi hej då. Gilla och prenumerera så ses vi nästa video. Hej då! Just det, jag måste bara säga en grej. Att jag har gjort en serie som heter Få en sensakanin lugn för Kiwi är rätt stressad. Så den ska jag börja med. Den första delen kommer ganska snart. Och så ska jag göra en serie som heter Pubis utveckling. Så nu vet ni det. Hejdå.